I de sekretessbelagda dokumenten beskrivs Kinas två främsta mål när det gäller att påverka kanadensisk politik under 2021. Att säkerställa att utvalda konservativa kandidater förlorar och säkra en seger för en liberal minoritetsregering. Den kinesiska regimens strategi omfattar kontantdonationer till kandidater, desinformationskampanjer och anställning av kinesiska internationella studenter. Studenterna förväntas sedan arbeta frivilligt för vissa liberala kandidaters kampanjer. Dokumenten beskriver också taktik som mutor, utpressning och förförelse. Metoder som används för att få inflytande över politiker, tjänstemän och företagsledare. Dokumenten avslöjar vidare att Peking beordrar sina konsulat, viseringskontor och den statsägda Bank of China att varna dem om högprofilerade kanadensare planerar att resa till Kina. Kanadas premiärminister Justin Trudeau erkände att Kina har försökt blandas i landets val, men han förnekade att de kunde påverka valen eller var resultaten 2019 och 2021. All Canadians kan ha total confidence that the outcomes of the 2019 och 2021 elections were determined by Canadians and Canadians alone at the Trudeau säger att han förväntar sig att CSIS hittar visselblåsarna. Dokumenten visar att Kinas valpåverkanskampanjer även riktar sig mot kinesiska kanadensare. Den konservativa parlamentsledamoten Kenny Chow förlorade sitt omval 2021 mot en liberal. Han säger att Kinas desinformationskampanj mot honom fungerade. Den konservativa parlamentsledamoten Alice Wong förlorade också mot en liberal 2021. I CSIS-rapporten 2021 sägs det att politiska kampanjer olagligt betalar tillbaka till givare. Detta sker genom att de betalar tillbaka skillnaden mellan den ursprungliga donationen och det statliga skatteavdraget. Den tidigare chefredaktören för tidningen Sing Tao Daily, Victor Ho, säger att även om man har sett Kina blanda sig i kanadensisk politik i flera år var ansträngningarna mycket mer uttalade 2021 och att CSIS borde ha varnat kanadensarna innan valet.